God morgon, det är, vad är det idag? Torsdag och klockan är par minuter i 9 och jag avslutade inte igår på grund av att jag väntade på min kontaktperson att hon skulle ringa och hon väntade säkert på att jag skulle ringa, så det blev lite krock där och sen messade jag henne på 8:57 på kvällen igår och frågade om det var för sent att ringa och jag får inget svar, så jag går och lägger mig runt vid 10 och 20:20 får jag stiga upp igen, duscha, tvätta håret och och sen var jag i säng igen 11 runt. Och sen somnade jag nog runt vid 1 för jag var uppe på toa 1. Och sen vet jag inte exakt där när jag har somnade. Så att jag har inte fått de timmarna i natt heller. Men jag känner mig så jättetrött så jag kan inte vara hemma. Det är inte på den nivån. Det är ganska skönt. Och sen är det bara imorgon också och sen kan jag få sova ut till 9 på lördag. Så det ska bli riktigt, riktigt nice. Faktiskt. Vad händer nu idag? Jag ska ner till DV fram till, vad blir det, 10:50 kommer jag att gå ner till omklädningsrummet. Så jag kommer väl att gå från DV 11:30. Jag ska vara nere på centret här nere, Bulof Center, klockan 12 och ska träffa min boendestadigare helt enkelt och ta en lunch med henne där nere. Så det blir en halv dag idag. Jag har räknat på habbersättningen en hel månad fram till vi börjar jobba igen i augusti. Och nu när de har höjt pengar så är det väldigt, väldigt mycket pengar som kan trilla in om man inte är sjuk eller tar ut en ledig dag eller någonting sånt. Så jag får verkligen prioritera faktiskt nu. Så det är lite sådär. Det var någon månad som blev över 1000 kronor om man var där varenda dag. Och jag kan ju säga nu direkt att jag kommer inte vara där varenda dag. För jag har min boendestödjare, vi träffas som idag till exempel. Jag har min kontaktperson och nu träffas vi faktiskt efter arbetstid. Och det är jätteskönt verkligen, för då får jag liksom de här pengarna. Så det är rätt schysst. Och det, jag skulle kunna träffa min boendestödjare också efter arbetstid. Men det blir lite svårare på grund av min powernap. Alltså den är så pass viktig för mig så att det blir liksom alltså, det blir väldigt mycket krock med väldigt mycket i mig just nu. Men jag får prioritera helt enkelt. Och jag älskar det ordet. Jag prioriterar väldigt mycket. Så ja, men hur mår jag? Jag vet inte riktigt hur jag mår, om jag har ångest eller jag känner mig lite ledsen idag men ändå inte. Alltså jag ligger lite så här och svajar. Jag vet inte riktigt vad som händer i mig just nu. Det är en sak som jag har fått skjuta upp på grund av en anledning och det tar nog väldigt hårt på mig just nu. Faktiskt, men... det får bli som det blir helt enkelt. Men i alla fall. Vi ses senare på ett eller annat sätt. Så ja. Så vi ses sen. På väg ner till Bulof Center. Jag kan ju inte säga Kioforum längre för det finns ju inte. Och det går ett rykte om att Kioforum ska komma och öppna upp omgående. Alltså jag har svårt för sådana rykten. Jag har skitsvårt för sånt. Jag vet inte. Jag vet,
Jag kan tro på det när jag ser på det. När jag ser det. Men under tiden, nej. Det går inte. Och det är liksom någonting konkret. Någonting som syns liksom. Träffa min morbrors fru bara nu för en stund sedan. Byta några ord och lite så. Och ja. Det har inte blivit trodd på att flytta härifrån. Alltså det gör så ont fortfarande. Det gör så fruktansvärt ont fortfarande. Alltså det är sjukt. Helt sinnessjukt. Vad är problemet? Jag ska härifrån. God kväll. Jag vet faktiskt inte vad klockan är. Och nu lör jag av mig. Jag kan kolla på toa faktiskt. Jag har ju en liten klocka här inne. 9:20 är hon. Jag skulle ju ha filmat tidigare. Men. Jag pratade ju med min bonusödjare. Vi tog en lunch nere på Coop. Nej, på Bulov Center. Ja, det var väl okej. Okay. Alltså vi pratade, det var jätteskönt verkligen. Vi behövde verkligen prata ut om allt och ingenting. Och sen, vad heter det? Och så kom jag in och pratade med henne om min dator. Jag har ju sagt att jag äger ingen dator. Och det gör jag egentligen inte. För denna datorn är en surfplatta också. Så jag kan ta av det här skärmen. Kan jag ta av från tangentbordet. Så det är en större surfplatta men en mindre dator. Helt enkelt. Men en dator för mig ska man inte kunna ta av den här plattan från. Och jag kommer inte till så att jag kan ladda ner appar och sånt. Just nu på grund av att jag fick ju dataintrång på den. Det är löst. Jag har ringt polisen och jag har fått kod och allting sånt. Så det är lugnt. Det är inga problem. Men jag hade ju ett problem med att det var engelsk. Tangentbordet funkar ju inte då. Med vissa små detaljer. Och fråga mig inte hur jag gjorde idag. För att få fram svenskt tangentbord. Har ingen aning alls. Jag måste ta av mig. Jag blev jättevarm. Åh gud vad varm jag blev. Jag har tur med så att jag har inte diskat det heller. Törstig. Jag hade kunnat fortsätta dricka. Oh my god. Men i alla fall. Sen när jag kom hem så tänkte jag. Men jag startar datorn. Kollar lite på den. Och ja som sagt. Jag fixade på något sätt. Frågar mig inte hur som sagt. Och sen. Har jag suttit och skrivit på den nu. I en timme. I lugn och ro. Faktiskt. Och jag hann faktiskt färdig. Berättelsen på en timme. Nu har jag ju tid. Det är ingen som stör mig. Ingenting sånt. Och jag har min dator. Jag kan alltså liksom chill med det. Jag hade en timme på mig på DV. Och det blir stressigt. Och så kommer det någon som stör. Och så tappar jag handlingen. Alltså jag måste liksom här och nu. Faktiskt. Men jag kommer igång med skrivandet. Det är kul. Jag kommer lägga ut på... Vad är det heter? Blogg. Och detta är vlogg. Eller är det tvärtom? Ja, det ska bli riktigt nice igen. Och liksom, och hoppas på att det inte klyddar igen. För den börjar faktiskt klydda lite innan. Jag blev liksom bara, nej, inte igen, inte igen. Jag vill inte lämna in den. Jag vill inte. Jag ska göra mig i ordning så jag lägga mig. Nu och sova. Jag är så trött. Nu är jag så jäkla trött. Jag som duschade 9:20 igår. Var uppe om 1 på toaletten. Sen måste jag ha somnat. Men det är ändå så sent.
Det är jättesent. Så jag hoppas inte jag har problem i natt. För jag orkar inte med nu. Vill inte ha fler problem nätter. Faktiskt inte. Men i alla fall. Jag vet inte om jag har sagt allting. Men det är det som har hänt idag. Jag har pratat med min kontaktperson idag också. Äntligen. Bättre sent än aldrig. Och vi skulle ha ringt sen i måndags, i tisdags, igår blev det, ja jag vet inte, alltså det blev bara. Och sen missade jag skulle ha ringt 6:30, ringer 6:45. nej, oh my god. Men i alla fall, vi planerar in 2 dagar, så det är jätteskönt överlag. Faktiskt. Så, nu ska jag gå och borsta tänderna, jag ska dricka lite till och så ska jag lägga mig och sova. Så jag säger godnatt och sov gott, ses imorgon.